Sjöko. Smaka på namnet. Spännande, eller hur? Sjökon, manatee på engelska, är ett stort marint däggdjur som lever i källor, floder och grunda kustvikar, bland annat runt Florida. Här har det blivit känt som en charmig och kramgod varelse. De gillar till exempel att bli kliade. Vi åkte till Crystal River i västra Florida, det enda stället där man får lov att simma med sjökor. Här finns varma källor som de söker sig till i stort antal när havet blir för kallt på vintern. Men typiskt, när vi kommer hit i februari, då pågår en extrem värmebölja med sommartemperaturer och alla sjökusserna har dragit till sjöss. Vi får hyra kajaker och paddla runt och leta. Till sist hittar vi några som mumsar sjögräs på grunt vatten. När vi glider i kommer en fullvuxen sjöko och hälsar och njuter sedan tydligt av att bli kliad. Den till och med vrider sig så att vi ska komma åt på magen med. Sjökornas fortplantning är långsam. Honan får endast en kalv åt gången med 2 till 5 års mellanrum och är då gravid i 13 månader. Sedan diar mamman kalven i 1 till 2 år innan den klarar sig på egen hand. De betar alger på grunda bottnar och kan äta upp till 50 kilo sjögräs på en dag och andas luft precis som andra marina däggdjur. Människan är det enda allvarliga hotet mot sjökon. De blir påkörda av båtar när de betar sjögräs i grunt vatten och de dör när de har ätit plast och annat skräp. Därför har många människor engagerat sig för att skydda dessa stillsamma jättar. En vuxen sjöko kan bli 3 meter lång och väga 300 till 500 kilo. Det började redan på 70-talet med att föreningar bildades och opinion skapades. Man lyckades få djuren skyddade och antalet började öka. En av de största organisationerna är Save the Manatees Club som sprider kunskap kring sjökorna och arbetar för att skydda dem i samband med lagstiftning och regler. Nu är de oroliga över ett nytt allvarligt hot mot djuren. So unfortunately, a lot of nutrients, a lot of pollution that ends up in the waterway comes from humans, whether that is from agriculture or from fertilizing our lawns, from runoff, from septic tanks, leaking septic tanks, untreated sewer, all of that pollution goes into the waterway and then it accumulates. They cause these algae blooms that are then clouding the waterways, so sunlight cannot reach the seagrasses that manatees need to eat. So if the sunlight can't reach the seagrasses can't grow, they'll die off and the manatees won't find enough to eat. For the first time ever, we've actually seen hundreds of manatees die from starvation. And that's incredibly sad because these big guys just rely on healthy seagrasses and they have evolved with these seagrasses for literally millions of years. And people have destroyed that habitat to the point where these large animals are literally dying because they cannot find enough food. So this winter, for the first time ever, the U.S. Fish and Wildlife Service, along with the Florida Fish and Wildlife Conservation Commission, established a very small experimental trial to actually feed manatees to get them through the winter. Now, this is just a little band-aid on a really big problem. What we really need to do is address the sources of the issues, to clean up the waterways, replant seagrasses, to re-establish that system. So manatees were starting to feed on that romaine lettuce that was provided to them, but unfortunately we've already lost over 300 manatees this year and it's only early March. So while this may have prevented even more manatees from dying this winter, it has definitely not fixed the problem. So we still encourage the public to not feed the manatees yourself, but look out for any manatees that show signs of starvation or injury or struggling, and report them to FWC so they can actually be rescued and brought in and saved that way.